7 så skulle jag fråga chans på dig. Mitt mod försvann med åren. Hur ska jag nu gå fram? Hur ska jag ge mitt nummer för och efternamn när jag känner mig naken? Ensam vän sa att vi skulle klicka så. Och hon kan slänga sig i väggen om hon hittar på. Vi mötte blicken men jag tror jag kollar bort igen. Så intressant att tänka hand i hand på vägen hem. Vi kan väl flyga utan rädsla för att falla ner. Jag kunde lova vad som helst om du klär av mig mer.